Hej och välkommen tillbaka till mig. Nu kör vi mer Minecraft. Kul va? Jag har också fixat mikrofonen nu så ni kan höra mig. Wow, det är crazy alltså. Ja, jag tycker vi hoppar in i spelet direkt. Det som märks först här är att jag tänkte köra med Shaders. Det drar ner min FPS lite, men jag hoppas det inte gör någonting. I alla fall så vi ska skaffa mer advancements. Kul, vad har vi att jobba med? Vi har massa nedersaker. Oj, vänta, va? Har de här... Vänta, har de bytt ordning? Ska det inte vara Minecraft Adventure Husbandry Nether? Ah, ja, i alla fall. Vi hade kunnat skaffa diamanter. Det känns enkelt. Eller också, jag vet inte, skjuta en crossbow eller skjuta en pilbåge eller något sånt. Den här vill vi göra också. Det kan vi göra om vi minar så kanske vi krockar in en sån här. Jag tänker att vi måste skaffa storage. Jag har claimat det här huset som mitt eget, så jag tänker vi kan lika gärna bara ta bort alla möbler. Vem fan bryr sig om möbler? Vet du vad, den här kan faktiskt få vara kvar. Eller vänta, var det ett annat hus som var mitt? Vi köper det här huset bara. Vi har vår ugn, den vill vi ta med oss. Vi ska göra kistor. Typ en dubbel kista bara, det funkar. Och jag ska lämna i lite saker. Efter det gör vi en ny yxa, för min håller på att gå sönder. Oh, ska vi göra en hjälm? Eller vill vi göra en till pickaxe? Jag tycker inte vi borde komma fram till ett svar på det, utan vi bara går ner och minar. Vart vill vi göra grottan då? Tänker... In här. Här är jättefint. Och sen ska vi bara rakt ner. Smidigt. Och sen så gräver jag inte rakt ner, jag gräver en trappa nu, men det är samma sak. Så, nu är vi nere på 11 och det är den bästa yn att mina på. Jag kollar specifikt på era Y12-minare. Fuck er, det här är bästa yn att gräva på. Och jag ska bara göra ett litet rum här, typ. Tänker att man kan göra tunnlar åt sidorna här. Och då har man in här och in där och sen så fortsätter det. Och nu är min järnpickaxe snart slut. Så jag tänker att vi gör en ny. Där, wow. Två järnpickaxes. Vem tror den här killen att han är? Hur har han råd med det? Jag kommer tillbaka till det om jag hittar någonting. Jag hittade någonting. Nej, men det var bara redstone. Det här är inte viktiga saker. Vi ses när jag får en advancement. Det kanske låter bättre. Jo, där har vi det. Där nere har vi början. Så att vi behöver inte ens gå så långt. Diamonds, kolla där. Nice. Så om vi vill nu hade vi kunnat göra armor av det här. Och då har vi en till achievement. Men diamonds alltså. De vill man ju kanske spara lite, åtminstone lite grann på. Men vi kan enchanta. Vi kan göra ett enchanting table. Det är en bra idé. Kolla på det. Vilken geod, och det var det vi ville ha för att få sådana där. Då kan vi göra spyglass också. Åh, gud. Fan, nice. Där, jag var mina en halvtimme till och jag fick lite mer diamanter, lite mer järn. Jag tror en creeper springde upp en vein. Halvt. Men i alla fall. Jag tycker nu att vi ska göra ett crafting table. Så då kommer vi att behöva böcker och obsidian. Till att börja med. Vi kan lägga lite skräp här. Miau, miau, precis. Jo, okej. Nu är ni redo på det här. Är ni redo att kolla på det här? Pinnar. Diamanter. Diamantpickaxe. Wow. Och nu tänker jag att vi ska bara typ hugga obsidian.
Nu kör vi. Fel pickaxe. Nu kör vi. Ice bucket challenge. Let's go. Vi behöver lite fler. Och just det, vi behöver döda kor också. Finns det någon kor någonstans? Borde finnas kor där borta. Det är konstigt, jag kan inte hitta några kor. Jag har dödat de enda som fanns. Eller... Vad har hänt? Där fick vi en pilbåge. Coolt, då kan vi ju... Vad heter det? Allt vi behöver är en pil från den här killen. Kolla på det här. Take aim, nej. Och vänta, man måste skjuta något va? Jag missar. Take aim, let's go. Spider jockey, does whatever. Spider jockey, ah, jag dör. Nu dör jag. Sådär, nu har vi skaffat våra saker. Det är bra. Jo, vart var vi? Kor. Vart kan man hitta kor? Hej, katt. Men jag har ju läder. Och den här läder går tillsammans med 3 papper och sen lite sådana här saker. Fancy stuff. Bam, vad har vi en enchanting table. Kan vi lägga där. Skitsnyggt. Då får man 2 koppar. Nice. Och sen bara bam. Bam. Spyglass. Och vet ni vad man kan göra med spyglass? Kika. Kika kan man göra. Och vi ska kika på något väldigt speciellt nu. I Nether. Aha. För avsnittet fanns det en dappe. Is it a balloon? Frågetecken. Svaret är nej. Nu fick jag från advanced metal. Nice. En sista sak jag vill hinna göra här är att ta ett fiskespö. Och nu ska vi ner och fiska lite. Kolla bara. Ni kanske inte vet om det, men... Okej, den kommer inte fram. Men... Det finns fisk i det här spelet. Wow. Där kommer den, där kommer den, där kommer den. Fishy business. Förlåt. För det där. Det är folk som bygger. Här nere. Så det... Vilket är det? Men jag tror att vi måste avsluta den här videon här. Så. Tack så mycket för att ni kollade. Och prenumerera, unsubscriba. Så. Lika eller unlika beroende på om ni vill. Se mer eller om ni hatar videon och med det. Sagt så hoppas jag att ni tyckte det här var kul och så ser...
ses vi i en annan video. Hejdå. Ja, nu blev det tyst. Nu blev det tyst. Fan. Alltså, va? Alltså, du är tyst. Avsluta.